Då börjar klockan närma sig 15.30 och vi ska köra igång vår webbträff här idag. Välkomna hit allihopa. Och det här är ju en webbträff då mellan oss här på Glerups och våra kollegor på ILT. Och när jag säger oss så menar jag mig själv. Jag heter Stina Wilkvist och jag är läromedelsutvecklare på vård- och omsorgsutgivningen här på Glerups. Och med mig då har jag min kollega Anna. Vill du presentera dig själv, Anna? Ja, vad kul. Man skulle vilja kunna säga kul att se er allihop, men det gör vi ju inte. Men kul att ni är många som har hittat hit. Jag heter Anna Karlsson, jobbar på inläsningstjänst som pedagogisk utvecklare och producent. Precis, och det här är ju en av våra viktigaste webbträffar brukar vi säga när vi pratar just om vård och omsorg. Eftersom det är stora förändringar som är på väg nu att börja gälla. Och vi gör vad vi kan här från Glerups och från inläsningstjänst. Vi hjälper till med det vi kan helt enkelt. Och förutom mig och Anna här idag så har vi med oss våra kollegor i chatten. Här från Glerups så har vi Claudia och Matilda som hjälper till. Så om ni har någon fråga kan ni ställa det i chatten så kan ni antingen få svar där. Eller så kan vi ta gemensamma frågor i slutet. Och från inläsningstjänst så har vi Nathalie som är med i chatten och svarar på frågor som rör det här. Vi kommer också spela in den här webbträffen och skicka ut till er senare. Ni kommer inte synas utan det är jag och Anna och presentationen som syns. Så vet ni det. Ja, är det någonting annat Anna du vill säga innan vi kör igång? Jag tror inte det. Nej? Jag tycker vi kör. Vi kör helt enkelt. Då ska vi se. Precis. Vår viktigaste webbträff vill vi ändå kalla det med tanke på alla de här förändringarna som finns i vård och omsorg som börjar gälla nu 1 juli. Och vi tänkte börja med att berätta lite varför man gör de här nya ämnes- och kursplanerna. Och grunden till att man gör om vård och omsorgsutbildningarna är att man vill skapa en skyddad yrkestitel. Alltså att yrket undersköterska ska få en skyddad yrkestitel. Och det är ju för att man vill höja kvaliteten och utbildningen på de som jobbar inom vård och omsorg. Okej, ska vi se. Nu fick jag ju genast en kommentar här att vi inte har presentationen på. Det var ju mindre bra. Då gör vi det. Vad sa du? Nej. Provar vi igen? Är den igång nu? Ja, så bra. Det är tur att man har med sig kollegor här i vårt digitala värld som vi lever i just nu. Just det, skyddad yrkestitel för undersköterska är det som är grunden till att de här förändringarna görs på vård- och omsorgsprogrammet. Och som jag sa i början så vill vi här på Glerups göra vad vi kan för att underlätta i ert jobb som jobbar med vård- och omsorgsutbildning. För att det är ju oerhört mycket som ändras egentligen. Och det gör vi genom att vi tar fram 14 nya läromedel. Och vi kallar dem våra viktigaste läromedel någonsin. Och här ser ni omslagsbilderna på de här 14 nya läromedlen. Och det är ju till de nya ämnes- och kursplanerna. Vi gör ett läromedel till varje kurs förutom anatomi och fysiologi där vi gör en kombinationsbok. Så vi har anatomi och fysiologi 1, anatomi och fysiologi 1+2, gerontologi och geriatrik, psykiatri 1. Som vi kallar då den andra upplagan eftersom det redan finns en kurs som är igång nu som är psykiatri 1. Psykiatri 2, funktionsförmåga 1, funktionsförmåga 2, socialomsorg 1, socialomsorg 2, hälso- och sjukvård 1 och 2, omvårdnad 1 och 2. Och sen har vi psykologi som inte har en ny kursplan men som vi gör en ny uppdaterad version av läromedlet. Och alla de här läromedlen är på gång från vår sida. De har kommit här kontinuerligt från under våren och kommer komma under sommaren. Och alla läromedel finns då som en fysisk elevbok
Det finns som en digital elevlicens. Det finns som en fysisk lärarhandledning och en digital lärarhandledning. Så man kan välja lite vad som passar sig själv och eleverna och vilken skola man är på bästa sätt. Så alla de här våra elevböcker börjar droppa in från tryckeriet nu. Vi skickar ut cirkulations X så fort de landar hos oss. Och har ni inte fått till er skola så är ni välkomna att mejla mig så ska jag se till att ni får. Och det är också så att vi öppnar upp digitala bläddrex och så vidare. Så några läromedel finns redan, både digitalt och i fysisk form. Och resten kommer här under våren och sommaren. Så alla läromedel utom funktionsförmåga 1 och 2 kommer finnas innan mitten av augusti. Funktionsförmåga 1 kommer i slutet av augusti och funktionsförmåga 2 kommer senare under hösten. Så ser utgivningsplanen ut för oss. Och när vi har tagit fram de här nya läromedlen så har vi haft fokus på några saker. Det första fokuset är att vi har en tydlig koppling till de centrala innehållen. Det har vi haft sedan tidigare och vi har fått mycket feedback från lärare runt om i Sverige som tycker att detta är ett väldigt bra upplägg. Så vi har gjort det ännu tydligare. Vilket innebär att varje kapitel börjar med en koppling till vilket centralt innehåll som man tar upp just då. Och sen så jobbar vi väldigt mycket med språket. Det är ett speciellt program, vård- och omsorgsprogrammet. Det är ju väldigt mycket vuxna som läser och många ungdomar. Så vi behöver ha ett språk som tilltalar både ungdomar och vuxna. Så det har vi jobbat mycket med i våra läromedelstexter. Och vi har också jobbat mycket med det här med språkutveckling. För vi vet att många har utmaningar med språket på olika sätt. Till exempel är det många elever och studerande som har ett annat modersmål än svenska. Så därför har vi i varje kapitel centrala begrepp där vi beskriver viktiga begrepp som vi kommer ta upp och en förklaring till vad de här begreppen betyder. I slutet av varje kapitel har vi ordlistor där det finns fler ord och förklaringar till detta. Och så finns det löpande i materialet olika typer av frågeställningar. Det finns lite enklare förstod-du-frågor som gör att eleven direkt kan checka av sin kunskap precis vad man har läst just nu. Det finns lite mer reflekterande frågor där man kanske får tänka till och sätta sig in i en viss situation. Och så finns det instuderingsfrågor i slutet av varje kapitel som vi också har försökt göra lite svårare som gör att eleverna kan nå liksom även de högre kunskapskraven lite mer reflekterande, analyserande. Och sen så har vi ju det här fantastiska samarbetet som vi har nu här idag med inläsningstjänst eller ILT där vi tillsammans gör ungefär 50 stycken begreppafilmer. Och det är kortare filmer på 5 minuter ungefär som tar upp anatomi, fysiologi, tar upp centrala begrepp eller sjukdomslära. Så att jag tänker att Anna, du kanske vill berätta lite mer om de här filmerna. Ja, nu hakar jag på här och ska se om jag kan dela min skärm här. Ska vi se. Ja, först lite kort om inläsningstjänst. Vi har funnits sedan början av 90-talet och har från start arbetat efter visionen att ge alla likvärdiga förutsättningar att klara skolan. Och det här gör vi genom ett antal digitala tjänster. Som ni ser här, och den största tjänsten vi har, det är inlästa läromedel som ni ser där i mitten längst ner. Och i dagsläget finns vi i nästan alla Sveriges kommuner. Nu, det som är liksom mest aktuellt för just vår webbträff här idag, det är begreppa som ni då ser uppe till höger där. Och jag tänkte att du en liten stund bara förklara lite, vad är begreppa för någonting? Och även lite om den teoretiska bakgrunden till varför vi har tagit fram den här tjänsten.
Och sen även komma in lite kort på hur ni kan använda begrepp konkret i er undervisning. Så det tänkte jag prata om nu. Och jag tänkte börja med att backa bandet lite till 2014 då inläsningstjänst tog fram en ny tjänst till en för oss då helt ny målgrupp, nämligen nyanlända elever i den svenska skolan. Och då som nu så var tillgången till studiehandledning på modersmål inte tillräcklig. Och samtidigt finns det här kravet i skollagen för framförallt grundskolan att alla nyanlända har rätt till studiehandledning på sitt modersmål. Så här såg vi då ett behov som den här tjänsten kunde hjälpa till med att täcka in. Och det vi gjorde då var att börja producera någonting som vi nu kallar för läromedelsguider på modersmål. Och jag kommer att komma in lite senare på mer konkret vad det innebär. Men det handlar alltså om muntlig inspelad, muntlig studiehandledning kan man säga. Och vi började göra de här på arabiska och somaliska som var de största språkgrupperna då bland just nyanlända elever. Sen kom hösten 2015 och den stora flyktingvågen eller flyktingkatastrofen. Och då började vi även göra de här på dari och dari persiska och tigrinja eftersom det kom många elever från Afghanistan och från Eritrea. Och det här är liksom bakgrunden till begreppa. För nu har vi då bytt namn för tjänsten och kallar oss begreppa som är en lek med orden dels ja, begrepp men även att greppa, alltså att förstå eller att fatta någonting. Och tjänsten har också vuxit från att bara innehålla de här läromedelsguiderna till att nu också innehålla flerspråkiga filmer. Och till de här filmerna så hör det greppslistor också på flera olika språk och quizfrågor. Så det är väldigt översiktligt vad begreppa är för någonting. Och vi ska titta lite mer konkret hur det ser ut inne i tjänsten på vår hemsida också. Om en liten stund. Men jag tänkte först bara stanna lite vid den teoretiska bakgrunden till varför vi tog fram den här tjänsten. Och mycket, en stor del av förklaringen det hittar vi i forskningen kring flerspråkighet. Och nu kommer inte någon superlång föreläsning men jag vill bara peka på några saker som vi har tagit fasta på. Och mycket av det som jag tar upp nu det kommer från en forskare som heter Jim Cummins. Hans böcker kan ni hitta i handeln. Och först och främst så visar forskningen inom flerspråkighet att modersmålet är helt avgörande för barns och ungdomars utveckling vad gäller språk, identitet, personlighet och tänkande. Så om eleven får möjlighet att utveckla sitt modersmål så underlättar det inlärningen både av nya språk men även av nya kunskaper. Och det här kan ju jämföras med hur det liksom synsättet tidigare när det mer kanske handlar om att så snabbt som möjligt lära sig i vårt fall svenska för att inlärningen skulle ske på det språket. Men vi ska alltså uppmuntra våra flerspråkiga elever att även utveckla sitt modersmål. Och här är det också viktigt att betona att flerspråkighet är mycket, mycket bredare än att ha ett språk, komma till ett nytt land och lära sig det språket. Man kan ju även vara uppvuxen med massa olika språk runt sig och kunna flera språk i princip från födelsen. Så det ska man ha med sig också, att det är ett vitt spektra av, som vi talar om här. Och vilka är då de stora utmaningarna som flerspråkiga och framförallt nyanlända elever möter? Jo, det är ju bland annat att lära sig olika slags språk. Och det man kan kalla för vardagsspråk, det är ju ett språk som de flesta lär sig relativt snabbt. Alltså det språk man talar med kompisar på raster ute i samhället. Och det här språket, att man snabbt lär sig det kan misstas för att man kanske också behärskar språket som man använder i ett klassrum eller inom undervisning. Men här finns det studier som visar att det här mer
betydligt mer akademiska, skolspråket eller kunskapsspråket eller ämnesspråket, det tar flera år att lära sig. Och hur kommer det sig? Jo, här hittar vi till att börja med ett betydligt större ordförråd. Och det gäller ju inte minst vårdutbildningar och all den vokabulär som man ska lära sig där. Det är en väldigt stor grupp med ämnesspecifika ord. Och det är ord som elever ofta inte stöter på någon annanstans än i undervisningen. Och texter i läromedel förutsätter ofta ganska mycket förkunskaper och förförståelse. Så det här är ju en enorm utmaning för många elever. Kanske speciellt de som kanske saknar skolbakgrund när de kommer hit. Att man ska lära sig både nya ord och begrepp på sitt modersmål och på det nya språket. Och hur kan vi då hjälpa? Hur kan vi stötta de här eleverna? Där pekar också just flerspråkighetsforskningen på det här med stöttning. Och det, här får vi också lite konkreta tips. Och då handlar det bland annat om att ge ett visuellt stöd. Alltså att visa bilder, visa filmer, diagram. Inte bara jobba med text utan även få det här visuella stödet. Att förklara centrala begrepp. Och att låta modersmålet vara närvarande hela tiden i inlärningen. Och det här som vi ser att hela begreppakonceptet kan fylla en viktig funktion. Och nu tänkte jag bara berätta lite kort om det här jag nämnde tidigare. Läromedelsguider på modersmål. Vissa av er kanske har använt det. Tanken här är att eleven ska få en guidning genom sitt svenska läromedel med hjälp av en studiehandledare som pratar i örat, samtidigt som man till exempel kan sitta kanske och bläddra i sin fysiska bok. Och vad pratar då den här studiehandledaren om? Jo, men det kan handla om att beskriva vad ett kapitel i stora drag handlar om, att förklara vad olika begrepp betyder. Vad föreställer bilden här på sidan 17? Hur ska man läsa av det här diagrammet? Tanken är att eleven guidas genom sitt läromedel med hjälp av en studiehandledare. Och det här är ju tanken då att det ska i bästa fall vara en komplettering till även en fysisk studiehandledning. Alltså att man träffar en fysisk studiehandledare. Och de här guiderna, de är framtagna enligt Skolverkets riktlinjer för hur studiehandledning ska utformas. Och de är inlästa av utvalda ämneskunniga studiehandledare. Och om vi går in på inläsningstjänsts sida så ska jag bara visa var man hittar dem här. Och de hittar man dels här under begreppa, under fliken läromedelsguider på modersmål. Men man hittar dem även här via biblioteket. Och nu håller Stina och gänget och många andra på för fullt och producerar nya läromedel. Vi har i dagsläget ju såklart inte hunnit göra några läromedelsguider på några nya böcker. Men det kan vara värt att känna till att vi har de gamla böckerna i vårat bibliotek. Så i väntan på att vi hinner producera nya sådana här så är det bra att känna till att de finns här i alla fall. Jag tog även en skärmdump här även från våra inlästa läromedel där vi också har en samling böcker just inom ämnet vård och omsorg. Så om ni inte har kikat runt här redan så kan ni gärna göra det. Nu över då till begreppafilmerna som nyheten då för i år eller för i vår är ju då att vi har lagt till ämnet vård och omsorg här. Det känns jättespännande. Vi har, ni ser övriga ämnen, alltså NO och SO-filmer främst. Vi har även nyligen påbörjat
filmer i svenska. Men de är, har grundskolan som målgrupp i första hand. Men vi har börjat nosa nu även upp mot äldre åldrar och nu alltså gymnasiet och vuxenutbildning. Känns jättespännande och hör gärna av er, för nu är vi liksom i startgroparna. Liksom. Vi har just börjat med det här, så vi tar gärna emot feedback på vad ni tycker om de här filmerna. Och här har ni, ser ni några exempel på de filmerna vi har hittills gjort då i anatomi och fysiologi. Och så har vi några filmer här om centrala begrepp. Och som Stina nämnde så kommer vi även fylla på här med filmer om sjukdomslära. De är under produktion nu och kommer att liksom fyllas på även fram till i början på hösten någon gång. Och sen tänkte jag vi kunde kika lite på de funktioner som vi har kopplat till de här filmerna. Här har vi en film om andning och andningsorgan. Och jag tänkte vi ska börja med att kika på det vi kallar för språkväxlaren som ni ser utpekat där längst ner. Och det är här man alltså kan välja vilket språk man vill ha, både som berättar, röst och i undertexter. Och här ser ni de språk som vi använder, som vi erbjuder just nu i begreppa. Förutom svenska då, arabiska, dari, engelska, somaliska, tigrinja och även polska kom inte med här. Det håller vi på att fylla på med. Så det finns i allt fler filmer och vi planerar nu även för att fylla på med thai. Men det här är, det är en process som tar lite tid när vi lägger till nya språk. Så där ber vi om tålamod. Och jag förstår att ni har många önskemål om fler språk också. Så vi hoppas att vi på sikt kan, liksom, vi kan erbjuda fler språk här också. Nu tänkte jag att vi skulle kika lite på de andra funktionerna som vi har kopplat till filmerna. De ligger här under flikar under filmspelaren. Och till att börja med har vi begreppslistan. Där vi förklarar de liksom, nyckelbegrepp som en viss film tar upp. Och även här ser ni att man kan välja olika språk och få det översatt. Och begreppen är verkligen, de är ju verkligen byggstenar i det här skolspråket eller kunskapsspråket som eleverna behöver bygga upp. Och begreppen är också kärnan i begreppa. Det är de centrala ämnesbegreppen som vi förklarar i filmerna, även i läromedelsguider. Och det vet vi också att just arbetet med begrepp är centralt i många lärares undervisning. Och begreppslistan ser vi att man kan använda på flera olika sätt. Det kan ju handla om att man kikar igenom listan innan man tittar på en film för att få lite förförståelse. Vad ska det här handla om? Man kan läsa igenom den igen efter man har sett en film för att befästa nya kunskaper. Och man kan återvända till dem lite senare för att återvända till begreppslistan för att repetera. Sen kommer ett quiz. Flervalsfrågor på svenska. Där eleven kan kontrollera, liksom, har jag förstått eller behöver jag se den här filmen en gång till kanske? Och sen den sista fliken som vi kallar fördjupning. Och här ska jag säga redan nu att eftersom det, vi har inte de nya kursplanerna eller kursböckerna redo. Så är det här bara en, liten, liksom en demonstration av hur vi tänker oss, hur det kommer att se ut sen. Tanken med den här fördjupningsfunktionen, det är att när man har sett en film, kanske jobbat med begreppslistan, gjort quizet, ska man lätt kunna liksom klicka sig vidare in i sitt eget läromedel. Så här länkar vi direkt in till det aktuella kapitlet i elevens läromedel. Och den här funktionen finns inte, ni såg att det finns redan flera filmer upplagda, men den här funktionen finns inte än, men vi kommer att jobba på att det finns länkar till terminstart. Men fortfarande är det då till de gamla, alltså läromedelsguider och inlästa läromedel på de gamla kursplanerna. Så vi får hålla till godo med det tills vi har hunnit göra liksom, inspelningar av de nya kursböckerna.
Där. Hoppas det där blev någorlunda klart. Lite förvirrande kanske, men fördjupningen, tanken är så att man ska efter att ha sett en film som ju såklart, ni ser att den här filmen den är 3 minuter och 16 sekunder. Den hinner ju inte gå igenom allt vad gäller andning, utan tanken är att man då sen ska fördjupa sig i sitt läromedel. Och vi ser också att begreppar kan fylla olika funktioner både före, under och efter en lektion. Jag har pratat med flera studiehandledare just som använder begreppar som en förberedelse inför en ordinarie ämneslektion då i grundskolan. Nu är jag inte fullt lika insatt i hur liksom vuxenutbildningar fungerar. Men här får ju eleven en chans att inför ordinarie undervisningstillfälle skaffa sig lite förkunskaper och förförståelse inför ett ämne. Sen kan man ju liksom vid under, om man nu har en teoretisk lektion i ett klassrum, så ger ju de här flerspråkiga funktionerna möjligheterna att elever kan lyssna på sitt eget språk. Och här vet vi att i alla fall många yngre flerspråkiga elever gärna i första hand väljer att lyssna på svenska. Men om vi ska lyssna på forskningen här så ska vi faktiskt uppmuntra dem att även lyssna på sitt modersmål för att befästa kunskaperna även på det språket. Sen efter en lektion kan man ju också återkomma. Filmerna kan man ju titta på hur många gånger som helst för att repetera och ja, helt enkelt återkomma både till begreppslistor och filmer så många gånger som det behövs. Nu har jag pratat ganska mycket om flerspråkighet och det är ju en central och viktig funktion i begreppa, men jag vill också understryka att det här är ju också de här filmerna och funktionerna är ju liksom gjorda med alla elever i åtanke, att alla elever ska kunna använda det. Att något är flerspråkigt betyder ju inte att de elever som har svenska som modersmål inte kan använda det, utan tvärtom, det här är till för alla elever oavsett språklig bakgrund. Så sammanfattningsvis, vad är begreppa? Jo, det är en flerspråkig lärresurs för alla elever som fokuserar på centrala begrepp, bygger elevernas ordförråd och stärker deras skolspråk eller kunskapsspråk och i slutändan hjälper dem att förstå ämnet. Och som jag nämnde tidigare så är det här speciellt vård och omsorg och är ju för oss en ny målgrupp. Så vi tar jättegärna emot feedback på vad ni liksom tycker om de här filmerna. Hur funkar de? Förklarar de på ett bra sätt? Hur är tonen och så vidare? Så hör jättegärna av er till oss på inläsningstjänst. Glerup tar också emot feedback på det här. För vi samarbetar ju, som ni kanske märker. Och det var det jag tänkte prata om. Men jag finns kvar här. Men nu lämnar jag över ordet till Stina i studion. Precis. Tack Anna. Det är väldigt givande tycker jag och vi alla som jobbar här på Glerups att ha det här samarbetet och få jobba med elevernas språk på det här sättet. För att det hjälper ju till så mycket i inlärningen på massvis med olika sätt. Ser vi här. Ja, hur gör man då om man vill ha tillgång till de här filmerna i Glerups läromedel? Tänkte jag att jag skulle visa. Ska vi se så att jag visar en delad skärm nu. Är min skärm delad? Vad bra, får jag tummen upp av mina kollegor här. Ska vi se. Så här är då ett exempel från ett nytt läromedel då, anatomi och fysiologi. Så om man då har en digital elevlicens, för jag sa ju i början man kan ha fysiska läromedel och man kan ha digitala läromedel. Om man då vill ha en digital elevlicens så går man in så här och då ser man här uppe i vänstra hörnet, ni ser den röda rutan, har man innehållsförteckningen och då kan man se innehållsförteckningen i en lista.
Om jag då väljer nummer ett här, människokroppens uppbyggnad och funktion, och klickar in på den, så får jag innehållet i det kapitlet. Och lite längre ner där då så finns då en film om cellen. Nu är jag ju på 1.1 cell och vävnad och kan se filmen om cellen. Så då trycker jag där och då kommer den här filmen upp. Ni ser att det är samma bild som Anna visade från inläsningstjänst. Spelar upp den och lyssnar. Och till höger i den här röda rutan så ser ni också begreppen, precis som Anna pratade om. Kommer upp här så att man kan fördjupa sig i dem. De här filmerna finns, om ni har en elevlicens, så finns de på svenska i våra läromedel. Om skolan också har en licens hos inläsningstjänst så kan man också se filmerna på alla språken som Anna pratade om. Och då trycker man på samma lilla knapp, ser likadan ut som den gör på inläsningstjänst, så kan man välja då ljud eller undertexter eller både och. Så det är lite snabbt hur det ser ut här hos oss på Glerups om du väljer de digitala läromedlen. Det är ju mycket som händer nu, och som Anna sa så jobbar ju både inläsningstjänst och vi och massvis med människor fullt upp, framförallt ni i verksamheterna, med att förbereda inför 1 juli när de nya kursplanerna börjar gälla. Och som jag sa i början så kommer våra läromedel nu kontinuerligt här under vår och sommaren och början av hösten. Det lättaste sättet att få tillgång till våra läromedel, eller egentligen få reda på när någonting släpps, är att gå med i vår Facebookgrupp som står längst ner här, Glerups vård och omsorg. För där är det snabbaste sättet för oss att kommunicera ut att nu finns det ett nytt läromedel, och där lägger vi ut de här digitala bläddrexen så man kan titta i dem och så vidare. Man kan också gå in på vår hemsida, glerups.se, och där kan man också se smakprov på de olika läromedlen. Man kan också prova det digitala gratis via hemsidan. Och man kan prenumerera på vårt nyhetsbrev. Och då får man också information om vad som är på gång inom vår omsorg. Och jag håller ju med Anna att vi vill ju jättegärna ha er feedback på detta. Här har ni mina kontaktuppgifter. stinawilkvist@glerups.se. Maila mig jättegärna med tankar, idéer, feedback och så vidare. Vill ni ha ett cirkulationsexemplar och er skola inte har fått det, så maila mig det. Eller om det är någonting annat ni undrar över, så vill vi jättegärna höra. Jag tror att det var allt. Tänk om vi ska ta lite frågor. Kanske om jag slutar dela här. Har vi fått några frågor som vi kan svara på? Det har blivit besvarade löpande. Det har varit några. Det har varit... Men de har Nathalie svarat på. Några frågor har varit i chatten, men Nathalie har svarat på dem, för det har handlat om licenserna hos inläsningstjänst, tror jag. Är det någon annan som har någon fråga som ni vill lyfta nu när ni har mig och Anna här helt för er själva, höll jag på att säga? Nu kommer en fråga. När tror ni att böckerna blir inlästa på andra språk? Hörde du, Anna? Ja, den kan jag ta. Jag har tyvärr ingen prognos just nu. Det kan dröja ett tag, för det, speciellt de här läromedelsguiderna är en ganska... Det är alltså inte en direkt översättning av boken heller, utan det är en pedagogisk bearbetning. Alltså som man tänker en lärare som kommenterar ett läromedel. Där kan jag tyvärr inte lova någonting nu, men jag ska hetsa på mina kollegor lite så de kommer så snart som möjligt. Ja, men precis, det är ju en process såklart. Vi har ju ett gäng författare här som har suttit och skrivit sedan förra sommaren, och ett gäng redaktörer och bildredaktörer och digitala producenter och allt vad det är. Så först måste ju texterna och läromedlen vara klara, och ni vet ju, Skolverket är ju inte världens snabbaste med att ge oss info, så att först måste ju det vara klart innan man såklart kan läsa in det på något annat språk.
Men vi vet ju både jag och Anna att det här är efterfrågat och att ni vill ha det nu genast, gärna ju till den 1 juli, så att vi gör vårt yttersta för att hinna så snabbt som möjligt. Ja, nu är lite fler frågor tror jag. Räcker det med att köpa elevlicens på Glerups då för att få tillgång till filmerna, eller måste man även ha begreppat? En fråga var om det räcker att ha licens hos Glerups om man vill ha tillgång till filmerna eller man också måste ha begreppat. Filmerna finns på svenska i våra digitala läromedel. Så om du vill ha dem på svenska så räcker det med en licens hos Glerups. Men vill du ha dem på de andra språken så behöver man ha en licens hos ILT på begreppa, just va, Anna? Precis. Då behöver man abonnemang även hos oss. Eller licens. Det kommer en fråga här angående Sanomas böcker. Precis, de kommer vi också läsa in och göra läromedelsguider av. Det är planen. En fråga kring hälso- och sjukvård 1, är den klar? Fråga kring om hälso- och sjukvård 1 är klar. Jag kom till kontoret här i Malmö, Glerups idag, för första gången på länge, för att man sitter ju hemma som alla andra, och såg att jag hade fått ett exemplar på mitt skrivbord. Så att den har nog precis landat här på kontoret, så nu så ska den in i alla system och registreras, och sen kommer vi skicka ut Cirkex på den. Den finns i digitalt bläddrex, så att den som frågade kan antingen mejla mig, så mejlar jag ut det, eller det ligger också på vår Facebookgrupp Glerups vård och omsorg, de digitala bläddrexen. Sen har jag en fråga kring cirkulationsexemplar, om det är ett begränsat antal som skickas till skola och så, men där är det ju också bara att mejla det om man vill ha det. Precis, en fråga till kring cirkulationsexemplar, om hur man får tag i det. Maila mig så säger jag till att skolan får cirkulationsexemplar. Det kommer en fråga här om det finns samma tankar med barn och fritid. Där är det nya kurser på gång även för det programmet. Det har jag faktiskt ingen. Ja, lite förändring är det, men inte alls så stora. Det är väl en ny kurs, ett nytt ämne om jag kommer ihåg det rätt. Jag är inte helt insatt på det. Vi skapar socialt arbete blir en kurs 1 och 2, och vi skapar en kombinationsspel. Det finns en ny kurs då, socialt arbete 1 och socialt arbete 2 på barn och fritid. Det är det som är nytt. Och där kommer vi också ut med ett läromedel i en kombinationsbok. Här får jag höra från mina kollegor. Men vi har ju inte gjort några filmer, Anna, du och jag, med just det programmet. Så det kanske vi ska fundera kring. Det får vi göra. En fråga. Hej, är det 14 nya kurser? För under hälsovård så står det 3 kurser, friskvård och hälsa, komplementmedicin. Precis, nu fick vi en fråga om de nya kurserna. De nya kurserna är de nya ämnena, alltså hälso- och sjukvård heter ett ämne, och där finns det hälso- och sjukvård 1 och hälso- och sjukvård 2. Sen så finns det ju andra ämnen kvar sen det gamla som man kan ha som ival eller programfördjupning. Hälsovård, det är kurser som man kan välja som programfördjupning eller som individuellt val. Och där är då kurserna friskvård och hälsa, komplementärmedicin och någon kurs till som jag inte kan i huvudet kvar. Och det är ju hur ni som skola lägger upp hur eleverna läser där. Men de kursplanerna är samma som de är nu. Och där har vi läromedel sedan tidigare i de kurserna också. Både digitalt och tryckt. Kommer det finnas en bok i vård och omsorgsspecialisering? Ja, det är en jättebra fråga. Kommer det finnas en bok i vård och omsorgsspecialisering? Det är ju en intressant kurs, tycker jag. Och den är ju för er som är på vux mer vanlig än gymnasiet, tror jag, vad jag hör. Och den ska ju liksom grunda sig i, om jag har förstått allting rätt, i att eleverna fördjupar sig i ett visst ämnesområde. Vi har tankar på att komma ut med ett material i den kursen. Inte nu
till hösten, men under 2022 är vår plan. Så att vi har börjat spåna kring hur vi ska kunna göra ett material på bästa sätt utifrån den lite komplexa, eller ganska så mycket komplexa kursen. Så att den som frågade om ni har en briljant idé på, ja men det är jätteenkelt, gör så här, så maila mig så tar jag gärna del av det. Men det, vi har fått många frågor på det, så att vi planerar att göra någon typ av bok till dig under 2022. Kom det här också ett önskemål om filmer i barn och fritid? Det noterar jag här. Precis. Vi slår våra kloka huvuden ihop, Anna. Mm. Har vi någon fler fråga? Räddningsmedicinkurs. Ja. Kommer ny bok? Räddningsmedicin är samma kursplan nu, ja, då eller nästa, eller från 1 juli som det är nu menar jag. Så det är samma kursplan. Vi kommer med ett läromedel i den kursen också nu under 2022. Mm. Har vi några fler frågor? En fråga här om nya kurserna, är de när det blir klart att översätta till andra språk? Och det, där får jag igen tyvärr hänvisa lite till framtiden, att vi får se hur snabbt vi kan ha det igång, om det är läromedelsguider som du har i åtanke där, du som frågar där. Omvårdnad 1 och 2, är de klara? Våra läromedel i omvårdnad 1 och omvårdnad 2 är klara, höll jag på att säga. Omvårdnad 1 är helt klar. Den finns både i tryckt form och är snart klar i det digitala. Tittar jag lite på vår digitala producent, hon nickar. Men i tryckt form finns den, och det finns också digitala bläddrex. Och som digital elevlicens så är den alldeles strax klar också. Så maila mig om du inte har fått ett cirkulationsex av den till din skola. Omvårdnad 2 blir klar här. Den skickas till tryckeriet här i mitten av juni. Så då tar vi också ut ett digitalt bläddrex som ni kan få. Och den kommer finnas 1 augusti att köpa eller att se. Eller att få ett fysiskt eller tryckt exemplar. Kommer det någon mer fråga nu? Kommer det finnas begreppafilmer även till psykiatri- och psykologikurserna? Hörde du, Anna? Ja, det törs nog inte jag svara på. Har du något svar på den frågan? Vi har ju inte gjort några filmer just nu som behandlar specifikt psykiatri. Utan de filmerna vi har gjort handlar ju framförallt om anatomi och fysiologi, centrala begrepp. Och där är ju begrepp som även finns med i psykiatrikurserna och sen sjukdomslära. Men det är kanske en idé också, att vi ska göra fler filmer inom psykiatri och funktionsförmåga kanske. Vi skriver upp det på vår lilla lapp. Det är en bra idé. Nu fick vi en fråga här om GDPR och begreppa. Undrar om, jag tror att vi kanske får hänvisa den frågan till, om frågan var riktad till inläsningstjänst, jag är lite osäker på, men jag misstänker det. Då tror jag nog att jag får hänvisa till vår kundtjänst, eller vad säger Nathalie i chatten? Jag vet att ni har fått tampas lite med sådana frågor. Allt som vi inte lyckas svara på här och nu vill vi verkligen. Vi hänvisar till våra respektive kundsupport. Precis. Maila gärna till kundsupport, skriver Nathalie nu. Så allt som ni känner här idag att ni inte fått riktigt svar på, återkom gärna. Precis. Mm.
Ja, har vi några fler frågor eller ska vi säga på återhörande? Ja. Det verkar som de flesta akuta frågorna i alla fall är besvarade. Eller fick vi nu en fråga till här? Hur mycket man kan använda olika patientfall. Ja, den där förstår jag inte riktigt. Nej, den som har frågat den frågan dock, maila mig eller Anna så ska vi ta den vidare till rätt person. Så behöver vi inte reda i det nu så vi förstår frågan fullt ut. Nej, men då så, Anna, det är ju mycket spännande nu som är på gång och vi förstår ju att alla ni som jobbar inom vård och omsorg, vilket jobb ni lägger ner. Det här är ju vår viktigaste webbträff tycker vi. Vi på Glev tycker att det här är vår viktigaste läromedel som vi gör. För att jobba inom vård och omsorg är vårt viktigaste arbete. Och där är ju ni den viktigaste resursen, eller hur? Att lära alla de här personerna att bli så kompetenta som möjligt att ta hand om oss alla. Så vi tackar för det jobbet. Och tack så mycket för att ni har varit här och lyssnat idag, säger jag. Vad säger du, Anna? Ja, jag tackar så mycket också. Så hör jättegärna av er till oss. Så svarar vi så gott vi kan på allting. Och så ses vi kanske i ett annat forum. Tack så mycket. Tack för idag. Hej hej.